Ja, det väntar match på söndag och nu precis en grästräning. Hur tycker du att laget skött sig? Ja, det är lite skillnad. Det tar extra lång tid innan man akklimatiserar sig. När man är på ett perfekt konstgräs varje dag och sen kommer man på en studsig gräsplan. Så det var, jag tyckte tekniken satt i slutet på träningen. Annars var det lite yvigt i början, eller första delen, men det tog sig. Hur viktigt är det att få en eller två grästräningar innan en match på just gräs? Ja, det är inte mätbart. Jag vet inte hur viktigt det är. Men vi var där och gör så den här gången. Vi tyckte den här banan var hyfsad i alla fall. I Södra väntar dina tankar om motståndet? Ja, de är ett spelskickligt lag som kan spela sig ur trånga situationer. De är djupledsinriktade, de har många egenskaper. Men jag tycker att vi har en ganska god bild av dem och som i alla matcher i Allsvenskan så har vi en bra chans i den här matchen också. Vad är det tryckt på inför dina spelare? Ja, vi är faktiskt inte klara med det än, utan vi får se imorgon i sista träningen så att vi avvaktar lite grann med alla delarna i spelet. Utan vi tittar lite grann på formationen bara, vilka relationer vi ska ha i vårt försvarsspel idag och sen jobbar vi med anfallsspelet imorgon. Känns lite som att man måste eliminera de här enkla misstagen? Ja, det vet jag inte. Det var väl inga enkla misstag som vi åkte dit på senast, utan det var ju på en fast situation, en kontring. Så att vi fick ju en form på laget som var bra. Jag tycker att vi hade ett bra kontringsspel. Det viktiga i Allsvenskan är att avsluta anfallen, att man inte tappar bollen för lätt oavsett var det är någonstans i banan. Så att man får en end product, man säger, i sitt anfallsspel. Det är väl den lärdomen som vi kan se efter de här omgångarna hittills. Sen behöver vi vara väldigt kompakta runt straffområdet. Vi har straffats hårt på genomspel och skott utifrån, tycker jag. Så att där behöver vi bättre. Vad kommer krävas för 3 poäng på söndag? En gedigen prestation.